Hej allesammans och välkomna till en splittans ny adventskalenderöppning. Och det här är den första manliga adventskalendern för säsongen, vilket betyder alltså att det är en manligt kodad eller typiskt marknadsför till män. Men givetvis, du kan tillhöra precis vilken könsidentitet du vill och köpa precis vilken adventskalender du vill. Den här heter Mandatories och är alltså Lykos adventskalender som är marknadsfört typiskt till män. Och I'm very excited about it. Precis som när jag har öppnat mina andra Lyko-videor här, så har jag givetvis inte mejlet uppe där det står exakt vad den här kostar och exakt vad den här är värd. Och då vill jag passa på att ta fram det så att ni får den informationen. Det här är alltså Mandatories, den kostar 999 kronor, 1000 kronor alltså, och är värd över 4300 kronor. Och ni kan i den här videon ha chansen att vinna eran alldeles egna. Jag tävlar alltså ut den i den här videon och den står jag för själv. Och den lilla kalendern står precis hur du kan vinna i beskrivningen. Och sen så tävlar du i kommentarsfältet här på YouTube. Jag vill också säga en sak till. Och det är nämligen att Lyko kommer att tävla ut en sån här tillsammans med mig på Instagram lite senare efter att de här har lanserats. Och jag länkar givetvis alla länkar här nedanför i beskrivningen om ni vill köpa den här eller någon av de andra kalendrarna. Det är alltid reklamlänkar, vilket alltså betyder att när du handlar via den länken så får jag en liten provision och det hjälper mig otroligt mycket. Jag hoppas att ni använder dem om ni är bekväma med det givetvis. I'm very excited about this. Den här är så fin. Jag älskar blå. Alltså löjligt mycket. Och jag öppnar den här. Skål för fan. Eller jag menar, kinka boom boom. Som alltid. Det står en liten lapp här ifrån Lyko. It's impressive how you haven't even looked yet. The fact that you started reading this without even having a tiny look inside first is mind-boggling. Love them. Alltså jag älskar Lyko. They are the best. Okej, okay, vi har gråa påsar inuti och inte blåa. Why are they not blue? Det kanske inte fanns blå. Här är fyran. Nu ska vi se här nu då. Det här är alltså en kalender där jag antagligen inte kommer ha riktigt lika mycket åsikter som vanligt. För att, eller jag har alltid åsikter om allting i exakt hela världen, hörni. Det kommer vi aldrig få bort härifrån. Men eftersom det är typiskt manligt kodade produkter så är det lite kanske svårt för mig ibland. Jag inser att jag måste liksom dricka. Det här är min 50 kalender, spelar in på rad, hörni. Mm. Samtliga utav Lykos kalender finns alltså nu uppe på YouTube. Så det är lite torrt i halsen. Skitsamma, låt oss öppna. Ni orkar inte höra mig längre. Tryck på prenumerationsknappen om ni gillar skönhet, adventskalendrar, mig, orangea läppstift. I don't know, tryck på prenumerationsknappen. Wow! Lucka nummer ett. Där har vi i lucka nummer ett ifrån Björk. Måste det här vara? Det står inte Björk någonstans, men jag känner ju igen på framsidan, eller på locket. Gud, nu har jag också läppstift här. Betyder det att jag har fluffat upp mitt läppstift? Mm. Jag har för övrigt länkat det här läppstiftet i under mina videor för att jag tror att jag kommer få mycket frågor. Och med all rätt, det är fabulous. Det är ifrån märket Björk som är ett svenskt hårvårdsmärke som jag absolutely love and adore. Det här är deras forma. Nu lämnar jag här, jag ber om ursäkt. Det här är forma lera. Det är alltså en form. Det är en paste liksom. Mm, vad gott det där. Det är en paste till håret. En matt lervax med krämig konsistens som ger hård stadga till håret. Och jag har inte testat, men jag älskar Björk. Så är det. Här är fyran. Den kan vi ju. Fyran och sexan, den ska vi snart ha. Nu kan vi se här. Nu du. Nej men gud, det här är sexan igen. Nej, nej, det här är nian då ju. Det borde man ju ha lärt sig efter alla dessa år. Det har man inte. Man tycker att man borde, men man har inte. Nu flyttar på dem ändå, men okej. Okay. Nu ska vi se. Åttan är här sen också. 19 vill jag inte ha just nu. 11. Nu har jag flög iväg långt åt Panders. Två har jag hittat här. I adventskalender lucka nummer 2. Heatmask. Okej. Okay. Det här är absolut en heatmask. Det är från Lefix. Nej, det är nog från Narcus. Är nog kanske, jag vet inte ens vad man säger så. Är kanske märket. Lefix Emergency Facial Mask med Intense Hydration. Det är alltså en återfuktande ansiktsmask. Fredrik älskar ansiktsmasker och för er som inte vet det så är Fredrik min fästman och får givetvis innehållet i den manliga kalendern om han vill ha det. Han älskar en good cheap mask. So that's nice.
We like it. I have never tried it. 7, I will use very soon. 18, nej. 5, very soon. Det var väldigt, väldigt långt ner än här, hörni. Det var djupt. 3. Det var allt jag ville. Olja, frågetecken. I lucka nummer 3 så har vi Raw Naturals Skin Fair for Men, The Imperial Beard Oil. Och Fredrik, det här är plastbrövigt. Fredrik, och jag ska inte knacka saker, min hund ligger och sover. Då är det kaos här. Mm. Min partner Fredrik har skogshuggarskägg på. Och han älskar oljor, så han kanske vill ha den. Super trendy, har jag inte testat själv, för jag har inte super mycket skägg. Ganska håriga ben, men inte super mycket skägg. Låt oss ta lucka nummer 4. Låt oss säga att den här videon kanske inte behöver bli 650 mil lång, för att jag har inte så mycket att säga. I lucka nummer 4 så har vi från Sebastian Mann, eller Seb Mann. Men det är alltså Professional Sebastian. Det här är alltså The Multitasker, och det är hair, beard och body wash. Lord have mercy vad gott den här luktade. Vem bestämde att karar bara kör dubbeldusch och 3-i-1 grejer? Snälla, ni kan använda en separat tvål till ansiktet och kroppen. Med det sagt, fuck vad den här luktar gott. När kommer, hoppas jag verkligen för det kommer igång. 5. Vi har det från Bylyco, som är Lycos egna hudvårdsmärke, eller egna märke, de har mer än hudvård. Det är deras moisturizing day cream, det är en fullstorlek 50 ml. Har testat, jag var osäker på om jag hade testat nattkrämen som kom upp i en annan video. Men dagkrämen vet jag att jag har testat, för att jag har testat den i en sminkvideo framförallt, eller så här. Det var då jag introducerade den till mig själv, sen har jag använt den mer. Väldigt basic, och basic inte någonting dåligt, väldigt basic dagkräm. Som gör det den ska, den återfuktar, den är mjukgörande, den sitter fint under smink, ja, men kanske inte sminkar sig jättemycket, men det finns definitivt säkerligen den enstaka personen som, eller enstaka, det kanske är en hel hög, som skulle gilla den här kalendern och också sminka sig. Den här är i alla fall supertrevlig, väldigt, som sagt, basic, det är inte någonting dåligt, den gör det den ska, och den gör det den ska bra. Nummer 6, det här ser ut som ett ciggpaket, jag tror inte att det är det. Någonting säger mig att Lyko inte skulle slänga ner ett paket prins här i. Tamponger tror jag inte heller att det är. Ifrån Carl & Son så har vi fått en sån face rubber. Och det är typ en sån här, ni vet. Som man håller, man lägger produkt och så masserar man. Ja, inte tråkigt. Men också typ så här värd 1 krona typ. Det här kostar exakt 1 krona för dem att ta fram typ. I don't know. Little bit tråkigt. Jag hade hellre sett en Foreo här i, en mini Foreo eller ni vet någonting annat som har liksom lite mer give. Men det sagt så tror jag kanske att många hade gillat det här. I don't know. I do not know. Oh, sure. Lucka nummer 7. Ifrån The Ordinary, den här kartongen var lite öppen. Ifrån The Ordinary, som är ett supertrevligt märke, så har vi fått niacinamid 10%, och niacinamid tror jag verkligen är en ingrediens som många av er, inklusive män, kvinnor, icke-binära, alltså alla könsidentiteter, skulle älska att ha i sin hudrutin. Niacinamid är både stärker hudbarriären och håller bort orenheter, storlekar, alltså får porer att se ut som att de är mindre och så. Supertrevlig produkt, och som sagt, jag förstår verkligen varför den här är med i Mandatories. För att den är verkligen extremt poppis och väldigt, väldigt bra. Vad var det där för nummer? 7. 9 är här. Nej. Var det där inte 8? Nej, 8 ligger här. Det var därför jag såg den alldeles nyligen. I lucka nummer 8. Vi har fått en av Fredriks absoluta favoritparfumer i en minus. Det här är Versace Eros. Och det är deras Versace som har en gubbe på framsidan. Jag ska se om det, jag älskar när parfymerna har, ni vet, en bebis. Alltså det är en bebis parfym. Alltså de ser ut precis som den stora storleken. Och Fredrik älskar den här kommer han älska att ha med sig. Min fästman, jag tänkte säga att han rider väldigt mycket. Men han gillar inte hästar, tänkte jag, han är också allergisk mot hästar. Så han rider faktiskt ingenting. Men han reser väldigt mycket, för att han är som sagt sjökapten då. Och är ute på de 7 haven och pluskar, plaskar. Och då är den här jättebra att ha med sig. Istället för att behöva klunka runt på sina 100 millar liksom. För gud förbjuder att man köper en parfym under 100 mil. Ja men jag använder den tills den är slut, jag gör det då.
blir alldeles till mig när jag ska härma Fredrik. Mm. Herregud. I lucka nummer 9 så har vi, det här är ett helt nytt märke för mig. Det här är Ray for Men Salt Texturizing Spray med matt finish. Det är alltså en textureringsspray som du kan ha i blött hår och så för att få lite den här beach-viben. Good for us. 10. Jag lovar. Jag har ändå öppnat, jag vet inte vilken kalender det här kan vara nu. 5, 6, kanske 7. 8 kalendrar kanske jag har öppnat vid det här laget i år. Inte en enda tandkräm än. Och det är ändå bra. Tycker jag. Och i den här däremot. Det här borde vara i kvinnokalender också tycker jag. Jag fattar varför det är i manliga kalendrar. Men jag tycker också. Jag har sagt det här förut. Varför kan inte det få vara i de här kvinnokalendrar. Alla kalendrar. Återigen. Jag behöver inte förklara mig. Jag tror att ni vet vid det här laget att. Jag bryr mig inte om kön. För skit. Det blir bara väldigt svårt ibland när det är så tydligt att de marknadsför till män och kvinnor och så. Men hur som helst så, det här hade gärna fått vara i de vanliga kalendrarna också, eller vad man ska säga. Det här är i alla fall från RFSU, deras Magic Glide Creamy och Extra Long Lasting. Och det här är en vatten- och silikonmix glidmedel. Nice, vi har inte testat den här varianten, vad jag vet. Det står också att man kan använda både med sexleksaker och med eller utan kondom. Vilket också är bra, om du inte visste det så går inte alla glidmedel ihop med kondomer. Jag ska inte skrämma er, jag vet inte hur vanligt det är här numera eller så. För oftast brukar det stå så här att det är lugnt med kondom. Men en del glidmedel kan få kondomer att spricka. Så det kan vara lite värt att hålla koll på. Spännande, kul med glidmedel och sånt tycker jag. Jag tycker det är roligt när det är, kommer lite sex och samlevnad liksom i isläng så det inte behöver bli så... men det blir så stor del av det. Men jag hade gärna sett det i de andra kalendrarna också faktiskt. 13 har vi där, den behöver vi snart. 17, 16 behöver vi också snart. 18, inte riktigt än. 24 kan jag lägga kvar på botten och klappa. I 11 då så är det en aftershave lotion med peppermint ifrån Sharper. Aldrig hört talas om heller. Åh, väldigt mycket peppermint, absolut inte. Om Fredrik skulle lukta så skulle jag spy. Jag är ledsen älskling, det blir inget med det. Absolut inte, inte om du ska sova i min säng i alla fall. Du kan sova i någon annan säng. Lucka nummer 12. Gud, klockan är alldeles för sent för att hålla på med det här. I lucka nummer 12 så har vi från Nessin deras Shampoo Dandruff Treatment. Det här är alltså från Grazetta Sweden, ja okej. Det här är alltså ett shampoo för mjäll eller torr. Hårbotten, jävlar vad gott det luktade. Ni vet jag älskar ju typ såhär doften av du vet en old school Dove typ. Ni vet den här fräscha, rena doften som tvål liksom. Och den här doftade så. Så roligt, jag har inte testat, aldrig sett någon gång faktiskt ens. Men jag tror att det är väldigt många där hemma som har problem med hårbotten och mjäll och så. Mig själv inkluderad, så jag tror att många skulle zilla den. Vad fan var det för nummer? Vad letar jag efter? 13 letar jag efter. Jag har något läppstift nu. Nej okej, det kommer inte komma upp i den här men. En liten krem. Det här är. Från Woods Copenhagen. Det här är ett helt nytt märke för mig men den har dykt upp lite här och var. Inte just den här men det här är deras Lip Repair. A Restorative Moisturizing Lip Cure for Soft och Plump Lips. Very exciting, jag älskar. Jag älskar läppbalsam och sånt. Det luktar ingenting. De andra produkterna jag har sett det från märket luktar ganska mycket. Bra storlekar och bra variation hittills tycker jag. 14 är vi på. Recipe for Men. Jag själv älskar Recipe for Men. Jag har snott det från Fredrik massor av gånger. Och Fredrik gillar också. Det här är deras Recipe for Men Facial Moisturizer. Jag har både köpt samt fått den här i något PR-bud och så någon gång ifrån märket. Och jätteroligt verkligen. Så det låter ju, ja, supernice. Facial Moisturizer. Det här är deras lite fetare variant utav den. Som jag tror att verkligen, den där kommer definitivt Fredrik att vilja ha. Den är superbra. Så det tror jag. 16, 17, 15. I lucka nummer 15 så dyker vi in i en snusdosa. Gud, det är verkligen en snusdosa. Men det kan ju inte vara snus. Det är ett vax.
Åh gud, varför har de köpt snusdosor och har dem i... Åh, vad gott det vaxet är. Det här är alltså ett vax till håret. Och det här vaxet då, High Roll Products OD, det är ett Stronghold vax som är i en snusdosa. Är det inte det mest... Det är det mest manliga jag någonsin har sett. Och ska ha en snus. Jag tycker det är ärligt lite vidrigt. Jag hatar snus. Alltså snusa om ni vill. Jag bara tycker det är det äckligaste som finns. Alla i min närhet snusar och jag säger till dem. Sluta inte Fredrik. Sluta omedelbums. Men det är ingen som lyssnar på mig som vanligt. Men jag lyssnade nu på dem för sig. Någonsin. Luktade svingott men det är bra. Tack. Tack tycker jag. Så var det med det. 16, man kan fan inte gilla allt. Hälften av er kommer bara tjö, vax i en snusdota. Och jag kommer bara det går bra nu. Det här är från Maria Åkerberg. Jag har pratat om dem i 1000 videor. Jag kommer fortsätta tjata om den hela, hela kalsongen tänkte säga. Hela kalendersäsongen. Jag gillar inte Maria Åkerberg som ett märke. Jag är ledsen. Och det här är en hair och body shampoo energy. Den här luktar fett gott och kommer inte, jag missminner mig. Citron, ja. Jättemycket citrongräs och rosmarin och så. Svinfräsch. Gillar inte Maria Åkerberg. Och titta på mina andra Nyko-videor så har jag redan förklarat det i alla videor typ. 17. Där har vi två stycken masker ifrån By Nyko. Där är två stycken ögonmasker. Det här är Hydrogel Eye Mask och Golden Glow Hydrogel Eye Mask. Ifrån Lykos egna märken, de här är trevliga alltså. Riktigt, riktigt prisvärda och trevlish. Är vi på 18 verkligen? Ja jävlar. Fan det går bra idag, glöm inte många eller? Trots att det är mitt i nassa när jag spelar in de här. Vad är det? Åh, det är mycket alltså. Det här är, jag vet inte, jag ska bara se här. Det här är alltså från, det här är en hair och body wash ifrån Prack. Fan vad rena det ska vara karerna. Det finns väl i och för sig bra många karar som inte är det i och för sig. Kvinnor också säkert men. Det här är liksom fyra såna här rengöringsprodukter. Det finns väl roligare saker eller? Ta hellre fyra glidmedel då. Och fy fan vad illa den här luktade. Prack Hair och Body Wash. Made in Sweden. Svesia. Made in poop hole. Ah förlåt, nu är jag skitnägg och den luktade röv. I'm sorry. Det är spår det dess. Oj, oj, oj. Åh, i lucka 19 så är det någonting från ett av mina favorit koreanska beauty-märken. Det är från Benton. Och det här är deras, oj det har hamnat en remove the sticker to open. Men den är liksom över halva förpackningen. Men i alla fall deras AHA och aloe vera toner. Och den här då både håller bort orenheter och återfuktar huden. Och den är svin trevlig. Benton är ett jättehärligt märke framförallt, alltså generellt. Och jag gillar det verkligen. 20 här också. Nå jävla rengöring av något slag. Jag kan inte vara renare nu. Ifrån Beard Monkey som jag i och för sig vet att Fredrik älskar. Jag vet att han har älskat eller oljorna från tidigare år. Det här är deras hair och body wash. Snälla varför två i ett? Oud och saffran doft. Åh vad sexy. Den här är bra. Den här är riktigt bra i doften. Till skillnad mot det här jävla pracket som vi fick innan. Vad i helvete. Svin, luktar svingott. Fredrik får avgöra själv vad han vill behålla. Det som han tycker luktar gott som inte jag tycker luktar gott kan han ha en annan på sjön. Sen har vi från Rituals. Det var länge sedan vi dök upp någon Rituals-produkt. Och jag vill också säga det, så här tidigt på kalendersäsongen då brukar vi redan ha öppnat Rituals-kalendrar. Alltså när vi har öppnat så här många som vi har. Men Lyko är ju fett tidig i år. Det här är Rituals Shave Cream. Och jag har ingen åsikt. Den luktar gott, ginseng i. Jag, ja. Kul! Jag gillar verkligen Rituals, jag ser alltid fram emot deras adventskalendrar också. 22. I 22an så har vi från Verso. Jag älskar Verso, det är ett svenskt märke som har riktigt lyxig hudvård. Och där är deras Super Facial Serum med Retinol 8. Love that for us. Och sen har vi två stycken kvar, om någon av det här är en body wash eller något annat slag, då dör jag. Det här är 23. Okej, det är inte ett body wash men det är fan ett shampoo. The Dude heter det här från Watercloud. 24/7 shampoo, everyday shampoo for all hair. The Dude.
Varför är det så här när det ska marknadsföra åt män? Varför är allt på det här bordet svart? Och varför heter allting så här homie, the dude, for the man, 3-in-1, dubbeldusch. Den här luktade fett gott. Jag gillar Walter Klaus jättemycket som ett märke. Jag tycker bara att det är så fucking tråkigt alltså. Man ger ju inte heller någon öppning till karar ska få utvecklas till någonting annat. Förstår ni vad jag menar? Ja. Luktade fett gott. The dude. Ja, ja, duda på du. Då ska vi se om det bästa är kvar till sist. Det här är alltså lucka nummer 24 i Mandatories från Lyko. Och jag har höga förväntningar på lucka nummer 24. Jag tror att lucka nummer 24 kommer att make the or break it. För att se om vi verkligen älskar den eller om det bara är en okej kalender. Ja, okej kalender då, säger vi. Det här är Dr. Ankerstjärna, som är ett jättelyxigt norskt märke. Det här är Anti-Pollution Day Cream. Och jag tror att jättemånga kommer älska den här produkten. Alltså det är verkligen lyxig och bra hudvård. Och jag gillar den här, alltså märket generellt och sådär, det är lyxigt och så. Men alltså, den här kalendern är bra, men det är lite av en besvikelse. För det första så vill jag säga då, det här är ju då en dagkräm som jag nu inte får igen, jag löser det sen. Vi har alltså shampoo och body 1 från Åkerberg, Beard Monkey, Hair och Body, Seb Mann, Hair Multitasker, så Hair och Body, shampoo igen, Hair och Body shampoo från Pack, hade vi inte någon till som var shampoo liknande eller? Nej, jag vet inte, men det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 stycken rengöringsprodukter i en kalender med 24 luckor. Och det är liksom rengöringsprodukter till samma ställen, förstår ni vad jag menar? Hår, kroppen, ansikte, whatever. Och jag tycker det är lite tråkigt ifrån Lyko om jag ska vara helt ärlig. Resten är en jättefin mix, du vet, vi har en olja, vi har en dagkräm, vi har en shaving cream, vi har ett vax, vi har ett så. Och jag tycker att det är jättebra. Här tycker jag bara att de har gjort ett lite bättre jobb tidigare år. Med det sagt så är det här definitivt värt prislappen. 999 kronor. Jag kan med handen på hjärtat också säga att de manliga adventskalendern, eller de som är, förlåt att jag använder ordet manliga, men de som är tydligt manligt kodade eller liksom är marknadsförda till män, de är sällan bättre än det här och ofta inte alls lika bra värde som det här. Så det här är jättebra, för det finns också en del produkter som är så vansinnigt bra här. Och jag tycker att det är roligt, du vet, det är lagom mycket hårprodukter. Det är rolig hudvård som typ såhär Bentonen och The Ordinary, dagkrämer ifrån Recipe for Men, glidmedlet, lite masker. Så det är absolut en bra kalender. Det är inte den bästa de har gjort. Det är definitivt min åsikt. Glöm inte bort att tävla om kalendern. Stå ner i min beskrivning. Skriv ner i kommentarsfältet. Glöm inte bort att lämna en tumme upp om ni gillar den här videon. Precis som alltid. Och sen så hoppas jag att ni har en fantastisk dag. Och vi syns igen när jag öppnar nästa kalender. Eller i en vanlig video. Okej, puss och kram.